Det är inte bara för att Gabby har ett fantastiskt projekt som hon har gjort tillsammans med hunden Riffraff med aggression. Det är inte bara därför jag har bjudit in henne, utan under år 2023 så hade jag flera tillfällen att jobba tillsammans med Gabby. Hon har bland annat hjälpt oss i målcirkeln och kört ett träningslabb där, och då förstår man verkligen hur en person fungerar när man får chans att samarbeta flera veckor i rad, träna tillsammans, analysera träning tillsammans och så vidare. Så hon är helt enkelt riktigt duktig på att analysera beteende ut efter ABC-principerna. Så hon är väldigt, väldigt duktig också på att faktiskt träna själv. Hon gör inspirerande träning helt enkelt. Så jag känner att Gabby har en gyllene kombination av teori som hon faktiskt tillämpar på ett sätt, och sen är hon reko ut i fingerspetsarna. Och har ett jättestort hjärta, det hjälper ju också. Så hon är härlig att ha att göra med och otroligt kunnig. Så jag ser verkligen fram emot att vi får lära oss mer av henne. Just det här som hon har i projektet med Riffraff, i hur systematisk man behöver vara när det gäller aggression faktiskt. För hundens bästa och ägarnas bästa, att liksom verkligen förstå vad det är som händer och varför det händer och så vidare. Det är ju superviktigt när det gäller aggression. Annars kan ju tyvärr hundarna få böta med sitt liv om man inte ser de sambanden. Så hon är väldigt duktig på det. Så jag ser så fram emot att få jobba med henne igen och att vi får en inspelad modul med henne i beteendeprogrammet som jag tror ni kommer gilla lika mycket som jag.